God morgon. På väg ner och ska ta en liten simning. Eller jag brukar säga lite, många säger jag har liten och liten, men några kilometer i alla fall i tanken. Jag har bott här nu i det här området i snart 5 år. Och häromdagen var första dagen jag tog den här vägen ner till simningen. Och det här ligger bara några 100 meter ifrån hemifrån. Och jag visste inte ens om att det fanns. Och nu under corona har jag haft lite mer tid att promenera runt. Och bara liksom kolla vad som faktiskt egentligen finns i området där man bor. Det är helt fantastiskt ibland att man har kunnat missa vissa saker. Eller som jag ser det, att det är egentligen inte missat, utan det är ju fantastiskt att man kan säga att man inte har missat, utan man har gett sig själv en chans till att upptäcka saker. Här har jag byggt en koja. Det finns liksom hela tiden saker att upptäcka närmare än man tror. Det här är ju liksom en oas mitt i, precis sagt mitt i ett bostadsområde. Massa fåglar. Det brukar vara, som ni kanske hör, det brukar även vara en hel del rådjur här. Rätt vad det är ibland när man går på vissa ställen här mellan husen, så står det plötsligt ett rådjur bredvid och tittar på en. Det tycker jag är helt fantastiskt. Vägen kommer jag nog även sen när jag känner när vardagen kommer igång, när man ska jobba och så vidare, så kommer jag nog försöka ta mig den här extra tiden. Oj, där springer en liten katt också. Extra tiden att gå den här vägen. För det ger så extremt mycket för välmåendet i kroppen och balansen. Att få lyssna på lite fåglar. Komma in lite bland träd. Och så vidare. Jag menar, jag har ju sällan så bråttom. Att man inte har 5 minuter att lägga extra på att gå en annan väg. Jag menar, om jag lägger 5 minuter extra på att gå den här vägen, så vet jag att jag kommer vara piggare när jag kommer till simningen. Jag kommer vara, kolla här, vet du, det är hur mycket olika vägar som helst att välja mellan. Jag väljer den här idag. Får vi se vad som händer. Jag har ingen aning. Fantastiskt fint i alla fall. Nej, men jag vet ju det, att om jag väljer att lägga de här 5 minuterna extra, lyssna lite på fåglarna och andas in lite över träden och bara njuter och så. Kolla, då kom jag upp till den dammen som jag var på. Det är häromdagen, fast jag kom från ett annat håll. Men det är riktigt mysigt här. Underbart. Nu kommer jag orka och vara vaken lite längre ikväll. Jag kommer vara en lite trevligare människa. Kommer må lite bättre. Och det här, lite av de här. Jag sätter mig en stund. Lite av de här tipsen jag vill lilla med mig på min sida. Det är sånt här jag tycker är trevligt att brinna för. Och jag har själv varit en väldigt negativ människa. Jag har aldrig haft tid för saker och ting. Jag har alltid sagt, nej, det spelar ingen roll. Jag mår lika bra och lika trevlig även om jag sover. Jag är inte så noga vad jag jobbar med. Och, det är inte så noga vad jag äter. Och,
träning är bara jobbigt. Då blir man svettig, vet du, och sådär. Så har jag varit och sen... När jag började luska lite i varför jag egentligen inte mådde så jävla bra i livet. Man behöver inte må skit, men man kan alltid må bättre. Började träna lite, började bry mig om lite hur jag sov och... Började fundera på om jag trivdes med miljön jag var i och människorna jag var med och... Vad jag egentligen hade för mål i livet. Jag kom på att jag hade egentligen inga mål i livet överhuvudtaget, sådär. Så var det ganska glasklart i slutet att det var dags att göra vissa förändringar. Jag har ju idag ett riktigt bra jobb som jag trivs med. Jag reser runt i hela världen och gör massa roliga grejer. Tjänar riktigt bra pengar också, men... Jag känner att det är det här jag vill hålla på med. Det är det här jag vill göra. Det är det här jag vill hjälpa människor som har gett upp eller håller på att ge upp eller... Tycker att det är en hel jävla djungel och man blir blåst överallt och alla som vill lura på en jämmas bara pulverdieter och du ska gå på dittan och du ska rättan och du ska vara med på 100 olika konstiga grejer som man bara tänker, vad fan är det frågan om den jävla cirkus? Jag har kommit iväg eller? Jag kör lite med det enkla, liksom, ta hand om det som är gratis det mesta, gå ut i naturen, sov gott, ät bra, var med folk du tycker om, var med folk som tycker om dig, var med... I miljöer som gör dig glad. Var inte i miljöer som gör dig sur. För då kommer du bara inte vara sur hela tiden. Då kommer du gå runt och skylla på alla andra hela tiden. Och säga, ja men det är inte mitt jävla fel att jag är sur. Det är alla andra runt omkring mig. Ja men byt dem då för fan. Välj och bli glad. Byt ut de människorna runt omkring dig som du säger gör dig sur. Byt ut dem. Men sen får du också vara medveten om att det kanske är andra som kommer vilja byta ut dig. Susanne, jag är bara faktiskt några hundra meter ifrån där vi bor. Nu ska jag försöka förklara. Hur jag har gått. När jag går ner mot ICA-butiken och så ner mot fotbollsplanen. Strax innan man kommer till villaområdet där kan man svänga till höger in i skogen. Där är jag. Jag kan inte förklara mycket bättre än så, men det är helt fantastiskt. Här inne. Ja, Susanne är ju en vän sen, som jag har träffat via min sambo från början som också... Simmar och faktiskt också köpt en husbil, precis som jag och sambon och som hon och hennes sambo Tommy har gjort och sådär, om ni undrar. Men nu stoppar jag livesändningen för nu ska jag traska ner mellan husen här och simma lite. Så, ja, vad gör ni idag för att göra möjligheterna större för att må bra? Göra möjligheterna större för att känna att... Ni bestämmer över redan då. Själv ska jag ju som sagt bara gick här. Jag ska simma lite. Så gå och handla någon god lunch som jag och sambon ska äta. Sen så ska vi dra iväg en sväng ut i skogen. Ja, så jag får helt enkelt se. För att inte planera för mycket heller. Det är också ett sätt för mig att må bra. För planerar jag för mycket så känner Johan. Planerar jag för mycket så blir det lite tråkigt istället. Och så hinner man inte med allt. Och då stressar man igenom de sakerna som man skulle gjort då. Och så vidare. Så att, ja. Idag är några planer bara. 3 stycken typ. Simma. Och ut och gå i skogen med Theresia. Och sen får jag se vad det blir. Jag kanske lägger mig 9. Jag kanske vaknar till 2. Jag kanske sitter nere vid havet i natt igen. Och bara njuter. Jag har ingen aning. Det är det som är så jävla gött. Men som sagt var. Gör det som ni vill göra idag. Som får er en dag bli så där jävla bra. Så att, det bara, så att man liksom inte ens vill gå och lägga sig ikväll. Utan bara vill vara vaken. Vilket man inte ska då, för det är bra att sova med. Så nyckelordet, balans, balans. En sista blick på dammen här så slipper ni avsluta den här sändningen med att ni ser mitt ansikte. För det är kanske inte alla som gillar det lika mycket som jag. Men ha det jättebra. Hej med er.